och välkomna till Axona Livs. David heter jag och jag tänkte med den här filmen göra en liten enkel tipsvideo om hur man enkelt kan packa en grund med dricka här på Axona. Vi ska visa hur vi packar på en pall. Och det som är man plockar mest av när man plockar en order här, det är just dricka. Så har man en bra grund med drickan så har man kommit ganska långt. Och jag ska försöka dela mitt tänk på hur man kan packa. Jag kallar den 333-metoden. Vi börjar här, kameramannen, på en gång. Och det jag försöker göra när jag packar, som sagt, det är jättemycket dricka vi har. Jag kan filma lite här när jag plockar ordning här, Erik. Kom hit du. Mm. Ska vi se, du kan filma pallen här lite. Så ska jag försöka förklara hur vi tänker här. Så försöker jag alltid göra som så att när jag packar. Ska vi se. Sådär, nu har vi packat lite. Försöker jag alltid dela upp pallen i tre delar. Så en del är här. En del är här. Och en del är här. Och jag försöker alltid ha två av de här delarna. Oftast den. Försöker jag alltid ha så att de är lika i höjd. Förstår du, Erik, vad jag menar? Ja. Härligt. Då hoppas vi de som kollar också förstår. Så enkelt är det egentligen att försök alltid hålla lika högt här och allting som blir utöver som vi plockar lägger vi här. Och vanligtvis när vi plockar så har vi såklart ett headset på oss och får orden uppläst i så kallad voice-röstblock. Men nu när jag visar så har jag inget sånt på mig utan jag får hitta på lite vad vi ska ha. Så när man plockar i voice så vet du ju inte vad som komma skall, men har man det här tänket med sig så är det väldigt mycket lättare att plocka. Så vi leker med tanken att vi skulle komma till Coca-Cola här och vi ska ha fyra kolli. Då hade jag tänkt att, ja, det får man göra som man vill, men vi kanske vill ha tre kolli här då. Ett, två, tre, och det fjärde kan vi under tiden då ställa här. Så vi kan filma lite på sidan, så vi hela tiden. Jag kommer att repetera det här hundratals gånger för att förklara hur enkelt det är. Försöker alltid ha jämnt här och det som blir över lägger vi här. Ja, vi fortsätter då. Och alltid i början på en order så får man alltid de här, jag kallar dem petflaskor, såna här kollin. Det börjar alltid med det. Och efter det så kommer vi alltid till burken. Och en bra tips att veta med burken på en gång är att en sån här burkplatta, om man ska ha två sådana, så är det exakt, ja inte exakt här, men väldigt nära exakt, lika högt som, vi kan filma från sidan här, Jerry, så ser man att två sådana här är lika med en sån exakt i höjd. För alla kollin som kommer sen är ju inte lika höga, det är därför det kan bli lite komplicerat ju längre man kommer. Men här i början är det väldigt lätt, och det är i början vi vill ha en bra grund. Så om vi leker med tanken på att vi skulle ha, hur ska jag säga, Jerry, fem stycken. Mm. Ja, ska ha fem stycken, och om man vill då så kan man ju göra på olika sätt, men just nu i det här läget skulle nog jag ta de första fyra och fylla på här så att det jämnar ut lite. Typ. Oh, hej. Så, och den femte då, för att behålla jämnt här. Lite ner. Är du för med pallen kanske, Erik? Mm. För att hålla jämnt här och här så ställer vi den femte här. Låt oss leka med tanken att vi vidare lite. Som sagt, vi hittar ju på lite, men det är trovärdigt vad man skulle kunna plocka på en order. Men så att du ser kommer hit och vi ska ha sju Loka. Vad är det för smak? Loka päron. Då kan man ju göra på massa olika sätt. Vill man så kan man ju ställa tre här och den sjunde här. Det är ett sätt. Men vill man så kan man ju ställa fyra burkar här och sju här. Vi testar lite. Så vi gör som jag sa sist här. Vi ska ha sju sådana, säger vi. Då tänker jag att jag vill fortfarande ha min mall. Så tar vi fyra av dem. Och ställer här. Då har vi av de här sju. Så har vi kvar tre stycken. Då kan vi ta det. Kan ta det här. Det. Två. Och tre. Då har vi våran, vi filmar från sidan lite, så har vi fortfarande
principen vi tänker på hela tiden. Jämnt här, och här kan det gå lite upp och ner. Och ni kanske tycker det här verkar jättesjälvklart när ni kollar på videon, men när folk packar så har man oftast ingen kanske direkt plan, utan man bara kör på. Men har man det här tänket så kan jag lova att det kommer underlätta för dig när du plockar. Jag lovar det. Vi kör vidare, Erik. Ja, men den här videon är ju tanken att jag ska göra liksom... att ni ska förstå den enkla mallen jag har, så det kommer bli lite tjatigt här. Men jag vill bara förtydliga det här, återigen. Vi fortsätter igen, och något som också ska ha koll på sen lite när man körde, att vissa kollin är lite... när vi kommer runt här i kurvan så kommer vi till mycket så här, du kan filma lite, det är Trocadero, det är 7-Up och Pepsi och de här, Erik. Och de är ju lite kortare, eller lägre i höjd, eller hur? Så att det gäller att ha lite koll på det, så gärna om man har många sådana här kollin. Så att du ska ha en Pepsi och någon Singo och en 7-Up, så vill man gärna försöka ha dem om möjligt i samma, för att vi kan försöka visa varför det kan, om vi vill gärna ha den där såklart då. För att det som lätt händer, ju högre upp man kommer så blir den här, det är typ en halv centimeter som är skillnad i höjd, och ju mer du lägger på varandra ju mer snett blir det. Så det är lätt hänt att packningen blir snia. Det kan vara bra att ni har med er i alla fall. Så försök alltid ha saker i samma höjd stående så, så att ni tänker på det. Bra, vi kör på lite. Och något bra som kommer också tipsa om, det är att man ofta ska ha såna här festis-kollin. Ser ut sådär. Finns i en uppsjö olika smaker. Och då är det här lite, det här kollit, en standard kolli ser ut typ så här i själva i storleken, i ytan. Men alla de här har ju som ni märker lite olika höjder. Men de här, bygger man ihop två sådana här så blir det ju som ett kolli. Jajamän. Så låt oss säga att vi kommer hit och ska ha, vi säger sju sådana här kollin. Då är det ju smart att bygga ihop två så det blir ett kolli. Vi kan ta lite olika smaker för att se det lite. Så. Då har vi sex stycken. Och principen håller fortfarande kvar. Vi har jämn yta här, jämn yta här. Och den sjunde då. Det är lite som man vill. Man vill, jag brukar de här lägena ställa på gafflarna så länge, för att sen i slutet när man har packat på mer kanske lägga på det i slutet. Eller den här truggen har en ganska bra smidig avlastningsyta här. Men som sagt, jämnt här och jämnt här. Vi åker vidare till ölen. Som sagt, principen är hela tiden samma. Vi ska ha lite öl, vi kommer till ölen. Hur många ska vi ha, Jerry? Fem stycken. Fem. Då tar vi fem. Då tänker jag direkt, tre av de här ska gå till en jämn yta. Så då vill jag gärna ha den här ytan jämn direkt. Tre. Och så två till då. Då hade jag tagit dem i den här lilla hörnan här. Så att det är liksom ganska enkelt. Försök bara att tänka att ha jämnt här och jämnt här. Och jag kan lova er, sen när alla andra kollin kommer sen, så är det jätteskönt att ha den här stabila grunden. Men vi kan också kolla om du går runt här, Jerry. Så kanske någon kan tro att det blir lite instabilt det här liksom. Men det är ingen fara. Jag brukar tänka 4-5 i höjd. Ungefär hit då. Det är ingen fara. Så att det vi ska göra sen också när den är klar, så plastar man ju den. Så att det, liksom, det kommer garanterat hålla. Det kommer inte välta. Det ska sjukt mycket till att det ska välta. Men som sagt, det är helt okej att det står så här i staplar. Det ser ändå lite rent och snyggt ut. Men man var ändå med att när, om pallen blir lite högre så kan det vara bra att dra lite plast. Bra! Men det är lite så här. Som sagt, standardkollit har den här storleken. Och försök ha det här tänket. Men vi har ett kolli kvar som också kan vara bra att ge tips på. Vi åker runt och visar det. Yes, en bra sak också veta med sig att som sagt, tre sådana här platser är ju den längden. Ett också bra sak att veta är att det kommer ofta spåra mycket sådana här kollin. 1,5 liters, det har vi jättemånga av. Ett bra sak att veta är att fyra sådana är exakt lika brett som det där då liksom.
Så har man sånt här så är det väldigt bra att tänka i fyrtal då, så att man, då, har man, då har vi fortfarande plant här. Och också jättebra om man då får mer sånt här, vill säga att du ska två Coca-Cola Light, då är det perfekt att ställa dem i hörnen. Så att man liksom, då låser vi också lite här Jerry, så att det liksom blir lite stabilt. Vi har ett jämnt hörn att packa vidare på. Jag ska försöka hålla den här videon kort, så jag tror faktiskt jag är nöjd med det här. Jag hoppas ni har fått lite tankar på hur jag menar. Så att jag skulle rekommendera er att testa det här i alla fall. Och sen får ni kanske utveckla tekniken lite själv och ni hittar på lite tankar och grejer. Men fråga mig jättegärna om ni vill ha mer tips och tricks på hur man kan... För det kommer ju ganska mycket andra konstiga kollin längre fram. Men det här är de första 3-4 gångerna, så har ni i alla fall en känsla för hur man gör en bra grund. Och har man gjort som sagt... Det mesta en kund beställer är just dricka. Och den största delen av volymen på en order är just dricka. Så har man ju fått det bra, så har det väldigt mycket vunnit. Och ni slipper stå och packa om och lägga tid på massa onödigt helt enkelt. Så testa det här, så ska vi se om ni hoppas det kommer bli lättare för er att plocka här på Axfood. Det var allt. Vi ses ute på lagret. Ha det bra!